Jag kommer inte missa din födelsedag, Aida. Jag kommer ha present och allting. Jag lovar dig. Mamma säger att du inte ska lova så mycket. Och var är hon? I bilen. Hon skulle prata med hyresvärden. Någonting om lägenheten. Hon vill inte träffa mig, va? Det är inte ditt fel. Jag älskar dig. Bara hälsa henne att jag kommer ställa allt in till rätta. Och det lovar jag också. Hallå där! Vad håller du på med? Är inte du Kalles son? Halils. Ja, ja. Tänk inte på det, alla vet ju om det. Så oroa dig inte. Förresten, hur många år får man nu för rån? 4 år. Jaha. Då har du precis kommit ut då. Idag. Jag tror jag måste gå nu. Nej. Fortsätt med vad du håller på med bara. Bara fortsätt. Jag måste verkligen dra. Det är inte vad du tror. Min familj väntar. Min syster. Regel nummer 1 måste ju vara att veta vad man har gömt byte. 4 år. Då har du haft tid att memorera. Jag kände din far. Det var en bra man. Men han hade ju problem som du vet. Dyra vanor och var ju skuldsatt när han dog. Och typiskt min tur. Så lånade jag ut pengar till den där alkoholisten. Och så gick den jäveln och dog. Men det kanske du och jag kan lösa. Vad ska du ha dem till? Min syster fyller år. Så jag ska köpa en present. Har du hittat något? Hur mycket var han skyldig dig? 10. Varsågod. Tack, säger man. Hörde du, din lilla skit. I 6 år har jag väntat på de här pengarna. Jag tycker jag är förtjänt av lite ränta också. Okej, vänta. Jag vill lösa det här. Vad säger du om tid till? Allt. Snälla. Du, jag skulle kunna skjuta dig när jag kom hit. Och grävt upp den här skiten själv. Gör ett misstag. Ner på knä. Tyst!
visa händerna. Nu gör vi så här. Du rör inte en fena förrän jag är härifrån. Köp en present till systern din. Så lägger vi det här bakom oss. Grattis på födelsedagen. Hur mår du? Jag mår bra. Var är mamma? Hon är och köper glas. Hon glömde det. Hejt. Vill du ha en present nu eller? Ja, det vill jag. Är du redo? Thank you.